Sir. Jag såg en cykel där inne. För läskig. För ful. För stadig. För trasig. För rostig. För tjock. För stor. För liten. Va? Nej. Det här var ju inget. Är det perfekt? Varför har jag de här kläderna på mig? Var är mina vanliga kläder? Tänderna, tungan, det är viktigt. Med toalettborste.
Helvete mig! Vad var det? Strunt samma. Min hatt! Jag får ta en ny. Där fanns reserven. Och den här kliar! Vad bra att jag har en reservlock. Den här är mycket bättre. Jag är bort med den gamla. Men nu är det ljust. Och vänta lite. Hur många dagar har det gått sen? Det har varit instängt i 3 dagar. Vad var det? Och just det! Aj, förbannat! Macka. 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 Tjena Adolf. Tjena. Har du glömt att du har jobbat? Ja, det är fint väder idag. Det är det verkligen. Jag vill gå in och ta en kopp kaffe, vet du. Ja, absolut. Nej, det är inte mina mackor. Ja, men de har faktiskt till dig. Men vem har gjort det här? Smör på en kanin. Får prata med chefen. Men vad? Du håller ju i macka. Det gör jag inte alls. Ska vi se om det finns någon kaffe för mig. Eller nej. Jag måste gå nu. Har du förberett till mig? Ja. Får ta lite socker, lite kaffe också. Det är alltid gott. En, två, oj, där.
lite sockerbitar. Nej, det är lugnt. Ja, vad är du nu för tiden då, Sven Olof? Ja. Jag vet inte riktigt hur jag hamnade här. Ja, men var du inte hemma? Vad har? Borde du inte prata med Lennart också? Vem är Lennart? Ja, men det borde du veta, det är ju chefen här. Han är chef? Ja, såklart. Vad är det här? Nej, jag har inget runt munnen. Eller... runt heller, eller bajs. Nej, det är ju... Men du, jag tror jag ska sticka idag. Jag har inget att... Men hallå du, vi måste gå till vårt jobb. Men jag tror inte jag jobbar... Det är lite jobbigt ibland, men livet fungerar. Jag måste dra nu. Är du redo för jobbet? Ja, absolut. Hej! Du, jag kan gå in och hämta en kopp kaffe. Väntar du här? Ja, okej. Så du kan väl fortsätta gå där och pyssla med någonting. Ja, absolut. Jag sköter mig själv. Ja, hej. Hej. Ja, det var lite ryggvärk, men det går bra.
var väl inget. Du, aj! Mamma! Åh nej, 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 förbannat! Alltså, skulle se ren och... Misslyckas? Jag är ju den världsbrända, populära... Nej, nej, jag inte! Vi får försöka igen. Försök tre. Jag går på den här. Det där var coolt. Ännu vackrare. Många fickor. Vad är det som kolla, en knapp! Det är nice. Hashtag Marco! Vad ska vi ta på nu då? Kattunga! Den är fin! Vad är det här för kalsonger? De här har jag inte haft. Hur kom? Nu är jag här från början. Ja, men har man sett? En kopp kaffe! Action! Oj! Det är ju inte kul! Oj, jag har glömt svänga! Vad är jag? Vad har jag på mig? Jag växlar kläder varje gång! Vad är det som händer varje gång jag svänger? Det här är inte kul! Åh! Oh.
Den natur. Det lät som någon följde efter mig. Strunt om. Men har man sett va? Det är inte sånt här som kallas bark. Nej, det var barr. Jag skulle ha till ett k. Bark kallas inte bark, det kallas knir. Så, vänta lite. Jag känner igen den. Eller? Hjälpa mig med den där dumma gräsklipparen. Varför lyssnar jag på gräsklippare? Han är bara en gräsklippare. Vad är det där? Vem släckte huset? Jag ser inget. Gode gud, det är ju exakt likadant. De måste inte snälla ett samma robotar. Lika korkade. Nu ska jag bara vänta lite. Vad gott. Och det var sagan om Adolfs och hans nya hus. Äventyr! Ja, det ska jag göra!
lång bit. Vad heter det här nu igen? Gran! Jag har hört att granbarr ska vara nyttigt. Jag tror det här är granbarr i alla fall. Jag vet inte vad som flög in i det. Det är lite konstigt ibland. Men, ja, i alla fall. Nu, var är jag någonstans? Skolgård! Oj, vänta! Vänta lite. Jag har en idé. Ja, klättra träd. För då kan man ha kul. Jag ska kolla var jag ska vara någonstans. Ska vi bara bort med den där dumma grenen. Ska vi ta den där grenen bara. Det där funkar ju inte! Shit, vilken läbbig skog. Vad är jag? Vänta! Hallå! Du går väl inte i min toalett? Ja, vad soligt det är. Nej. Jag är så pingin. Nej men, jag vad ljus det är. Jag måste sätta på mig solbrillorna. Du sätter på min toalett. Hej, hallå, kom tillbaka. Ja, ursäkta mig. Du kan få låna toaletten när jag är klar. Okej, men det ska gå fort. Inget går fort i min värld. Men jag har i alla fall mina extra kalsonger. Jag menar hatten. Förresten, var är jag någonstans? I södra djungeln i Afrika. Men då är det ju flera mil härifrån. Flera tusentals. Åh nej. Hur ska jag ta mig bort härifrån? Ja, nu är det din tur i alla fall. Fy vad äcklig. Strunt samma, jag har redan bajsat på mig. Okej då. Jag kan visa dig runt. Ja, det låter bra. Då har jag något att göra tills jag kommer hem. Nej, kom till... Det här är min midsommarstång. Men det är absolut inte trä. Döm oss. Okej, men det ser ut som ett träd. Bajs. Ojala.
utsikt över savannen. Här finns det lite elefanter och sånt. Och sköldpaddor! Det är också lite grönare! Du måste städa snart här. Det är faktiskt värst vad det prasslar i den här lilla djungeln. Här finns det inte många grejer som bor här. Det ser inte ut som det, men ja, det är en trygg djungel här, va? Ja, men vi kan väl gå till ditt hem eller något? Ja, visst. Var bor du någonstans? Mitt hus ligger där borta. Okej. Ja, då går vi väl. Nej! Nej, tjena! Ja! Ah, nej! Ja! Jag ska vara så snygg. Jag hittade den längst ner i djungeln. Det är väl en 342? Ja, det är det. Hur visste du det? Ja, för att jag är expert på såna här coola maskiner. Det är bra. Är det här ingången? Ja, ursäkta röran. Det är ingen fara. Ja. Det var ju lite sönder, men det är i alla fall städat här på 40 år i alla fall. Ja, mitt hus, alltså det är inget hus ens, men en soptipp. Nej, jag menar, ja, det är ett hus, men... Jag har bara bott här i några månader. Ja, men då har du det väldigt lyxigt för att vara några månader. Du är riktigt rejäl på att stöka ner, kan man nog säga. Hur kom du ut? Jag tog vägen tillbaka. Smart. Det här är typ min trädgård. Här ligger mina träd och sånt. Jättelyxig. Lyxig, men yeah. Men det här måste ta på oss hela fixa. Det ligger nära ett farligt träd där det kan växa upp ormar. Ormar, vad är det? Ormar, det är en farlig art som finns i djungeln. Om det biter dig så kan det dö. Ja, jag blev uppäten av en sån en gång. Jag menar, nej. Alltså, självklart, jag har ju inte ens sett en sån i mitt liv. Ja, men hur som helst. Tack så mycket. Ja, jag måste påbörja min långa vandring hem nu. Men tack för allt. Ja, hej då. Ja, vi kanske hörs någon annan gång. Ha en trevlig resa. Ja. Vem tror du att du är? Aj! Jag kanske ska dra nu. Gå nu. Vad var det som hände? Jag var väl i Afrika. Men vad gör jag nu då? Det här är väl inte Afrika? Som vanligt, jag har teleporterat igen. Och nu då? Det finns ju hage. Vänta lite nu. Ja, men jag måste ju vara i Irland. Irland, ja, där har de många kor. Av en anledning. Visst är jag som kommit på det. Det blir ganska svårt att reka. Men det låter ju som det är någon efter mig, men det kan det nog inte vara. Men jag hör ju för sjön några småfotsteg i alla fall. Det är min hjärna som exploderade igen. Den har du gjort det många gånger nu. Vilket söt! Oj, du gör väl inget? Mitt liv. Ja, var ska jag gå nu? Nej, men jag går väl dit. Hunde. Vad gör du?
Hej, jag är en bonde. Men jag tycker att jag känner igen dig. Ja, faktiskt också. Jag kommer ihåg att jag visade dig mitt hus. Men vänta. Det är ju du! Kom tillbaka! Kom tillbaka! Du ska få tillbaka själv! Afrikaner! Baka! Hjälp mig! Nej! Jag tänker inte ge upp! Kom tillbaka! Kom du! Kan vi inte bara bli vänner istället? Varför det? För det är inte jag. Ja visst. Aj! Jag fick det! Jag menar han sitter! Jag fick det! Vänta nu! Försöka hitta en annan plats. Vad ska jag göra nu då? Det är fortfarande som jag har steg och det är någon som tar bort mig liksom. Nej, det är bara jag. Ja. Hoppas ingen ser mig nu. Vad skönt att simma lite i mitt nya hem. Ja, verkligen. Och nu ska jag kolla runt lite mer. Oh my god! Det är en annan årskydd! Hela friden! Det är typ vinter utan snö! Ja, jag känner i alla fall inte att det är kallt, men det blåser ju räkligt! Hela filen! Jag såg ju där borta nyss! Jag fattar inte vad det är fel på mig. Eller, nej, inget fel på mig.
Jag är ju uppe på ett hörn, Lass! Jag måste ta mig ner. Perfekt. Nu är det bara sopa. Det finns egentligen något. Den här.
kan man ju använda. Nu måste jag bara mocka lite. Mocka! Precis som min kaffesång. Favorit alltså. Kaffemocka! Nej, nu måste jag bajsa. Bort! Tittar inte på alls på mig! Funkar alltid! Bajs är nice! Saltsten också. Jag vill ha något att tugga i. Aj, aj. Jag har ingen mat. Jag kan väl... Nej, nu vill jag pyssla lite. Jag orkar inte mer. Det finns ju ingenting att göra. Det går inte att öppna. Jag kan lyfta 10 kilo. Helt slut. En sån här var när jag var liten. Mat. Jaha. Nej. Nu jag ska få avlulla. Abdullah! Abdullah! Abdullah, kom. Jo! Eller, va? Abdullah! Håll du på med? Jag har bara på tv igen. Vill du läsa tidning tillsammans? Tidning? Vad fan är det? Ja, skit i det. Är jag back på banan igen eller? Jag spridde lite. Nej men alltså, tjena. Jag är skör igen. Ja, alltså du vet, Ice on Marish. Yeah, Rolex. Yeah. Va?
Vad pratar Bulla om? Yeah. Har du sett min nya låt? Ja! Abdullah Litsong. Ja, gå in på den, kolla på 0TV. Titta på den. Vad tittar på den? Vad bombar sönder? Ja, vad är YouTube? Det är det här där vi filmar till nu. Du är rik och jag är fattig. Ja, du vet, I som är rich liksom. Yeah. Ja. I have a Rolex. Det regnar lite grann kanske. Jag har en Rolex hemma. Men du, vi kan gå hem till dig liksom. Ja. Hallå. Det var jag som köpte hela bondgården. Och jag stal mitt hus. Ja, nu det går här va. Ja, välkommen hem till mig. Varsågod. Det är fräscht här. Jag vet. Kom då. Ja. Här har vi mitt kassaskåp. Varsågod. Har du inte öppnat? Jo, nej, jag har inte låst såklart. Men jag tror att ja, just det. En öre. En öre är det allt jag har. Nej. Alltså titta på de här pengarna. Är det mer än vad jag hade? Nej. Hade du det där bara i fickan sådär? Ja, bror. Flera miljoner. Vad har jag köpt här då? Jag kan inte läsa, kan du läsa? Ja, du vet. Bror, har du inte gått till skolan eller? Nej, jag vet inte vad skolan är. Två chips? Ja. Alltså inte två påsar chips. Va? Två lösa chips. Va? Är det för mycket? Ja. Ta en annan, jag måste se vad jag... Knark. Va? Ja, just det, jag vet inte. Nej, knark. Ifrån Gustav. Ja. Du ska köpa mig. Ja, förlåt Abdullah. Du kan bli sjuk av hans. Jag vet. Du, alltså imorgon jag kommer åka med två stycken guns. Jag kommer skjuta i huvudet. Det lät i din ficka. Ja, bror, det är min iPhone XS. Sådana vill du inte råd med. Vad är det för något? Ja, ser du. iPhone. En fågel där ute. Ser du, iPhone. Ser du, mina pengar, ja. Jag vet inte vad. Ja, ja, och ni som tittar, ja. Har ni så mycket pengar som jag har här? Jag har lite pengar också. Kvitton är ju värda. Ser du, har ni sånt här? Nej, jag tänkte väl det. Ja, Abdullah, du har inte mer än det i alla fall. Jo, jag har flera miljoner på kontot. Vad är kontot? Ja, du kallar mig fattig. Ser du, detta är mitt konto. 2 miljoner. Oj, aha. Ja, just det. Jag har ju lite mera pengar. Här nere. Ser du, här också. Vad får du allting ifrån? Musik, bror. Ja. Där. 100 kronor har du köpt knark för. Ja. 100 kronor. Jag lånade lite pengar från banken, men jag har inte lämnat tillbaka. Är det därför? Jag såg en affisch av mig däremot. Bajsapparall. Just det. Ja, 49 kronor för en chipspåse. Vadå? Vadå för något, sa du? 49 kronor för en chipspåse. Ach, är det mycket? Ja. Ja. Ja, här. Dina pengar tog slut. Du snor inte min telefon, alltså. Du, bror, alltså, jag kommer göra kaos med dig. Ser du, här försvann dina pengar. Du köpte ett äpple. Jag fick låna 50 kronor av dig, typ. Eller typ 200 eller något. Alltså du, bror, du kan få här. Titta här. Här. Oho! Pengar. Jag fattar ingenting. Hur kan jag ha fått pengar? Nej, men det där är mina pengar. Ja. Här är dina pengar. Okej, förlåt. Nu köper du inte en massa chips från fel person. Jag måste bara... Jag vet att jag ska inte göra det. Jag menar, ja, jag ska göra det. Nej, inte. Ja, men nu... Vad säger du? Hej då då. Ja, så nu är vi här i privatjet. Alltså, vi ska snart flyga och om ungefär... Ja, 21 minuter så är vi hos Adolf. Så ja, vi...
Gå till Adolf, för att jag tror att han har en kameraman i ansiktet också. Ja, så nu ska vi dra till Adolf. Det låter någonting. Hej, Abdullah! Adolf! Ja, vad som hände där, det vet jag inte, men... Hallå, mår du bra? Jag mår bra! Kom in här, vet du! Abdullah! Jag tänkte på en sak. Vet du, de här 500 miljonerna du har lånat på mig, en krona i ungefär... Ja, du lånade kanske 100 000 i dagen. Och sen så en diamant försvunnit sen du var i London med mig. Vilken färg var det ni? Nej, det vet jag inte någonting om. Ja, nej, jag har inte sett någon diamant någonstans. Men vad har du där i fickan då? Nej, men det är min, kolla, min AirPod. Nej, men du, kolla, jag kan andra, sätta den ner. Nej, men, jo, den ser exakt. Abdullah, du kan inte ta min diamant. Den är min. Det är min. Men bror, ja. Men du. Nej, åh. Men vadå? Det är äkta diamantset. Ja, I som en rich. Men hallå, vänta! Vänta! Abdullah! Jag har i alla fall min AirPod. Jag måste höja volymen lite. Hoppas det här gör mig gladare. Min favorit. Ska vi se. Nu är 45. Ja, 45. Förresten, är det inte du? Jo. Du som skyller mig pengarna. Alla de pengarna. Jo, men... Du har varit där flera gånger. Okej. Jag behöver mina pengar idag. Okej. Vänta lite. De kanske är bättre än mina andra. Ja. Vad ska jag göra nu då? Var är jag någonstans? Jag vet inte vad! Yes. Lite med att någon följde efter mig. Men det är ju en fin plats att bo på! Bar! Jag menar bar. Man får aldrig... Jag kan lägga till ett K. Bar heter inte bar, det kallas stall! Var är vi här då? Träden har dubblicerat. Och ett litet skelett. Okej då, man kanske kan äta upp ben. Jag vet att jag gillar sånt. En liten rackare här. Kom hit och din lilla rackare så jag ska döda dig. Jag ska döda dig, fattar du? Hallå? Hallå? Bort med dig.
Men där är han ju. Kan jag göra godis av det här? Det kan man lätt göra. Men det finns ju hage. Vad är det någonstans? Vad är det som låter? Jag måste ta mig ut därifrån. Jag är en skog. Ja! Ja! Vad är det någonstans? Vad är det för någonting? En sån här hade jag när jag var liten! Jag måste ha hjälmen! Ja, jag kanske ska på ett äventyr! Ja, det ska jag! Ingen bra idé. Vänta, en åker. Jag måste ju vara i Skåne ju. Mitt huvud är för stort. Min hjärna är för stor. Min IQ-nivå är för hög. Sådär. Var är jag någonstans? Den här lukten luktar bekant. Underbyxor. Är det Bettan? Luktar bajs. Cigarett. Ja! Åh! Ja, måste det vara Bettans gamla byxor. Snådans. De här byxorna var inte lätt att få på. Det är klart att hon väljer ju den tajta. Jag är en ny Adolf! Hör ni det allihopa? Ja, vad har vi här då? Pinne. Hallå! Hallå! Förbaskade. Var är jag någonstans? En skog! Det måste ju vara Afrika-djungeln! Ja! Det måste vara Irland! Aj, för fan! Var är jag någonstans? En skog! Vad är det? Coca-Cola! Det var gott! Vänta! Min hatt ramlade ut i min ficka nästan. Vänta! Det var den sista hatten! Okej, nödhatten är på!
Vänta, är han på dig? Eller är det där? Det är en toffla ju! Här, nu måste du ha min. Ja, jag undrar hur han är här. Nu har jag den där då. Okej, vad säger ni teamet? Vad ska jag göra nu som är kul? Här var så här, riktigt fin slott. Riktigt fin. Jag måste nog ha lite mat. Ja, det börjar pirra lite i magen kanske. Okej, nu ska jag jogga. Slöj lite räsket. Oturen kom med mig, såklart. Det är 13 avsnittet, det är därför. Jag tror jag hittar en bättre pil. Ja då. Det här kommer jag göra för Bettan. Bettan! Förlåt att jag slängde dig i den här sjön. Men nu ska jag ta upp dig igen med fisken som kommer med mitt skut. Bettan! Nej! Jag vet inte vad det där var. Nu fortsätter vi. Nej men, en liten groda. Kom till Adolf, kom till pappa. Hörde. Nej, skitsamma då. Ja. Ja, då ska vi se. Vänta lite. Ett hus! Okej, ja. Då går vi ditåt. Ja. Det där... Ankor! Ankor? Ja, nej. Jag glömde maten. Vill ni ha lite mat? Hallå? Det är Adolf, hallå? Kolla det där! Vilken idiot han är. Idioter. Jag vill vänta. Jag tror det här är sån här maskrosblad. Sannoliken. Makalöst. Må jag säga. Klipp åt det där hörni. Ja, men ja. Då har man gått och blivit en tv-kändis. Vad fint det var här då. Kan man kanske ta bada lite? Jag tycker nästan det. Nu klär jag av mig. Kolla inte då. Mamma är redo att bada. Jag tror jag ska ta på mig min baddräkt förresten. Det är alltid bra att ha liksom. Nu hoppar jag i då. Nu ska vi se. Den var väldigt tung av någon anledning. Men nu fortsätter vi. En lian! Nu ska vi testa lianen. Yes! Nu kör vi! Här ska vi smörja kråset. Så. Tjenare Bettan.